Sam Smith med Money on My Mind. Jonathan Unge har precis, så säger man inte, man säger precis, släppt lite av en bomb, tycker jag. Att han har minsann jobbat på Skansen flera somrar i rad förr. Det är ju sånt drömjobb för mig, så jag blir jätteavis och imponerad. Och man vet inte vad man ska tro på, vad som är sant och vad som är lögn med här unga. Ja, det kommer ju så mycket historier. Men vi ska väl börja då med detta som du har flaggat lite för, babianerna. Just det, jag var tillbaks på mitt gamla arbetsplats för några månader sedan, tror jag, med min dotter. Och då gick jag förbi babianburen. Och det är så här, det är liksom glas från golv till tak, eller så liksom jättestora glasrutor där man kan titta på babianerna. Och hon liksom ställde sig och liksom kramade om de här liksom rutan. Hon ville krama om babianerna. Babianerna bara hoppa fram, och hon sa att de var gulliga, och de bara man såg hur de bara liksom ville slita i tuben, slita i turarna. I tusen bitar. Ja. De är ju så, det var så fruktansvärt, hon gav så mycket kärlek, och de här bara. Ja, men det finns ju såna klipp när någon unge som står framför en tiger. Exakt. Och så står tigern bara. Det är som ännu mer aggressivt och många, alltså 10, 20. De är hemska. Babianer är skit. Du får utveckla det. Vidriga, vidriga, vidriga djur. Varför tycker du det? Men de är väl livsfarliga också? Ja. De är väl det? Fullkomligt livsfarliga. De är ju sådär som du visar. Fullkomligt livsfarliga. Man är alltså... Men jag har fått uppfattningen att gorillorna är de man ska akta sig för. Nej, det är babianerna. För jag vet att i somras var det ju folk som fick stenkaster på sig utav gorillorna, och då blev de så här, vad fan, jävla gorillor. Det var någon som fick en sten i huvudet och grejer. Ja, men babianer kastar inte sten, de hoppar upp och sliter huvudet av dig. Det var babianer. Du hinner inte ens tänka. Men när Skansen Akvarium liksom utökade, så köpte de Apberget av Skansen, och då var de liksom tvungna att fylla Apberget. Vänta, är inte Skansen Akvarium och Skansen samma grej? Nej. Nej. Aha. Det är inte det. Konstigt nog, fast det de är ju andra, i samma. Det finns akvarium också. Ja. Nej, vi gör det inte, men ändå. Och så då ringde de till London Zoo, och så sa de, hej, skulle vi kunna få lite babianer av er? Och de bara, vad, skämtade med oss? Oj, nu är någon idiot från Norden som ringer. Bara, säg ingenting, bara skeppa iväg dem. Ja. För de är såna svin. Ja. Men man går ju aldrig in i babianburen. Du lockar in babianerna i en annan bur, bara låser dem, låser in dem, springer fort in. Rengör och släpper ut dem igen. Men är de andra mycket mer tama då? Arterna? Är de mycket mer tama? De är hur trevliga som helst. Alltså, det är just babianer. De kan du hänga med. Det är så. Det är arter man lugnt kunde gå ut och ta en öl med. Ja. Var det nära någon gång att du liksom stötte på en livsfarlig situation? Min babian? Ja, ifall du jobbade där och liksom florerade bland burarna. Nej, jag var aldrig utsatt för någonting farligt. Inte? Nej. Blev biten med en räck en gång. Hörde du några historier om någon som hade varit med om något då, när du jobbade där? Någon skröna som gick runt där på Skansen som de berättade runt lunchbordet? Det enda jag vet är att de liksom var väldigt noga med att liksom hålla dig borta från babianerna. De sliter armarna. Det var liksom inte riktigt snack om det, utan de sa bara så. Men det var ingen sån nollningstest. Men när Jonathan går in och matar babianerna. Då kommer man ut. Så det hände alla första gången. Första veckan. Men i alla fall, så London Zoo, de tar en jättestor säck, gissar jag. Och bara gå in i deras babianbur och liksom random kastar in, vet du, de tar en babian, slänger in en babian, springer förbi en babian, haffar den, kastar in den i säcken. Lite hipp som happ. Och babianer har en strikt hierarki med liksom en ledarhanne, och det är ingen demokrati liksom. Skulle man kunna säga att det är en monarki? Det skulle man kanske kunna säga. Mm. En diktatur. Sen så skickar de iväg den här via posten, gissar jag. Den stora säcken med babianer. Säcken med babianer kommer till Skansen. De häller ut, tömmer säcken i den nya buren. Och då uppstår, tror de här babianerna, att den gamla hierarkin fortfarande är kvar. Vilket gör att ledarhannens söner
de tror fortfarande att de kan göra som de vill för deras pappa bestämmer. Mm. Så då går de omkring och liksom juckar och våldtar andra, kanske mycket, mycket större hannar, bara för att de kan. För det är så man visar makt. Men vänta. Men de här andra hannarna, gör inte de någon motstånd? Eller kommer de in och bara "Hello, we are from London. I will have you good sir, because I can." De bara köper det då? De köper det för att de står läge i hierarkin. Sen upptäcker de att ledarhannen är inte där. Vad händer då? Och då fick de så jävla mycket stryk. Då fick de mycket stryk. Då blev de av med någon arm. Alltså där var det några bortskämda ungar som fick dem att tjäna. Verkligen. Det går inte att pressa in sin lilla babiansnopp längre i vem som helst. Nej. Dags att stå på egna ben. Febrilt letar efter pappa. Vart är du? Han är inte med. Pappa inte här. Han är kvar. Stå för dina actions. Ja, det är fruktansvärt. Du är våldtäktsman och du får faktiskt stå för det du gjort. Så sa de. Dramatiska scener. Nej, de är svin. Det var lite för er som tycker om när lite bortskämda överklasskids får vad de förtjänar. Då tror jag att den här anekdoten värmer. Den värmer så gott, Jonathan. Den värmer så gott. Kan mysa ner mig. Och den hade en sån twist också, tycker jag. Just det här med att upptäcka att så här, alldeles för sent också. Det är en ny ordning nu. Och då är det för sent. Ja, intressant och lärorikt. Allt i ett på något sätt. Ikona Pop med Just Another Night. Vi ska faktiskt ha en önskelåtsönskare med oss här. Nina från Göteborg är det. Hallå. Hallå. Hej. Hej. Vad gör du, Nina? Ja, just nu jag sitter och förbereder mig för min tenta här i eftermiddag. Så att det är bara att ladda upp. Vad är det för tenta du ska ha? Psykiatri. Jaha. Tre poäng. Så att den...
Finns det något du kan, finns det något vi kan hjälpa dig med? Ja, men det känns ganska lugnt måste jag säga. Ja. Jag rörde inte böckerna särskilt mycket igår. Så att skulle du kunna ställa någon slags diagnos med tanke på att du har lyssnat på oss? Ställa en diagnos på er? Ja. Ja, nu har jag inte lyssnat till morgon här faktiskt. Nej. Om jag ska vara ärlig. Nej. Men var det psykiatri? Att, ja, psykiatri. Ja. Vad är ett SSRI-preparat? Vad sa du nu? Heter det? SSRI? SSRI? Heter det? Ingen av oss vet riktigt, Jonathan. Inte heller Nina. Jag vet vad det är. Ja, okej. Okay. Du vet. Kommer gå bättre för mig på din tenta. Jag hörde först inte vad du sa. Nej, okej. Okay. Det är mot ångest. Ja, precis. Men är du i Göteborg eller? Är du i Göteborg eller Skövde nu? Nu är jag i Göteborg. Så att jag ska ta tåget här vid 12. Ska man blanda Sanor med alkohol? Frågan är alltså, ska man blanda Sanor med alkohol? Alltså, är det här tentafrågorna? Ja, nu får du lite förtenta. Ja. Jag hörde, jag skulle aldrig sagt att jag skulle ha tenta. Nej. Kan man boffa stillnockt? Frågan är alltså, kan man boffa stillnockt? Jaha. Nej, det tror jag inte heller. Ja, där jag kanske tror inte att jag blandar droger och ångestdämpande medel faktiskt. Nej. Okay. Men det är väl är ett bra tips med svaret, Jonathan, eller? Jonathan har lutat sig tillbaka nu och dragit sig ur frågorna överhuvudtaget. Ja, men vad skönt. Nu har jag nog lite ångest tror jag. Då skulle jag rekommendera lite Sanor och alkohol. Ja, fantastiskt. Tips från coachen. Det låter vansinnigt farligt. Hörru du, du har ju skrivit till oss om att du brukar lyssna på morgonpasset när du åker mellan Göteborg och Skövde. Ja, precis. Men att det är problematiskt. Ja, det bryts ju gärna för det är ju en del tunnlar och så finns det lite höga kullar som gärna stör mottagningen. Så att det blir lite plång. Och så försvinner ni och så när ni kommer tillbaka så förhoppningsvis så är ni fortfarande kvar i sändning eller så är det nyheter. Så jag missar oftast väldigt mycket. Ja, det låter ju jätteirriterande faktiskt. Ja, det är väldigt irriterande. Ja. Det går inte att ladda hem någon form av podd? Jo, jag får ju göra det sen när jag åker hem istället. Så jag laddar ner programmet. Eller så får jag lyssna på ett gammalt Anders Jansson-podd. Ja, det är nog safe. Det är så folk brukar ta sig an oss faktiskt. Men nu håller vi på och utvecklar SR-appen. Så att det är mycket möjligt att det kommer förbättrats. Ja, men jag tror det faktiskt har förbättrats lite grann. Okay. Men det blir fortfarande, men det är så här naturligt om man åker in i en tunnel. Ja. Ja, men vi är glada att du orkar vara med oss ändå då, fastän det plångar av hela tiden. Ja, jag brukar ladda hem programmet i alla fall i efterhand, så det brukar gå bra. Tackar vi för. Du ska få önska en låt här, vad har du valt? Jag har valt The Cooks med Naiv. Varför den? Ja, det var egentligen Tick of Time från början. Men det verkar inte som ni hade den i er låtlista. Men det är en liten nostalgilåt från mina gamla studenttider. Det är egentligen en skön tid. Ja, härligt. Du, lycka till med tentan och ha en trevlig helg. Hej då. Detsamma. Ha det gott. Hej. Hej då. Hej. Säg hej då, Johan. Hej.
just don't let me down. The Cooks med Naiv, önskad av Nina från Göteborg. Hon hade ju varit inne på sverigesradio.se/P3, hittat morgonpassets så att säga flik där. Mm. För det finns ju alla program på Sveriges Radio. Alla har ju en egen hemsida. Just det. Och då har vi fått en egen, och där har vi bestämt oss för att ha ett önskeformulär. Mm. Där man kan höra av sig om man vill önska någonting. Vad som helst. En låt då. I musikväg. Helst. I musikväg, ja. Naturligtvis. Ja. Ja. Vi har också fått in babianhistorier. Har vi? Ja, det har vi. Hej där! Förra året när vi var i syd... Förlåt, jag råkade pilla på din mick. Nej, det är lugnt. Förlåt. Det var bara förra som försvann. Okay. Så att man kan ändå förstå det i kontext. Förra året när vi var i Sydafrika sprang det runt vilda babianer runt omkring där vi bodde under safarivistelsen. På dörrarna stod det att man skulle hålla dörrarna stängda. Men min syster lämnade ytterdörren öppen när jag var på toaletten. När jag kom ut så satt en babian uppe på köksbänken. Vet inte vem som skrek högst. Det slutade bra. Den sprang ut till sina kompisar. Ni är bäst förresten. Men vem är jag sen, Jennifer? Ja. Du är inte chockad. Nej, det är så här de beter sig. Det är exakt så här. Det är så här de jobbar. Ja, jag är mest förvånad över att den inte slet av en arm eller någonting. Ah, att den faktiskt sprang. Ja. Enligt din rapport så skulle det ha varit det som babianen skulle gjort direkt. Ja. Ja, men du kanske hade fel då. Det var kul att det var undantaget som bekräftade det. Ja, det kan det ha varit naturligtvis. Men skattar sig lycklig. Det här kunde sitta riktigt i delen. Verkligen. Alltså jag googlade ju babianen, och det första som kom upp, och det är intressant för Google säger ju så här, det här är ju det som folk tycker är intressant med babianer. Mm. Det första som kommer upp när man skriver babianer under babianer då är inbrott! Ja. Att de gör det? Ja, yep. Gud, ja. Tydligen skitmycket i Sydafrika. Asså. Den gamla artikeln från 2005 där de hade såna här, vad heter, övervakningskameror i sitt hus. Ja. Som man säger bör om man har värdesaker. Det är ett ganska så här flashigt stort hus. Superflashigt. Ja, och då kom babianerna in, stole they shit, och sen drog de. Så de är inte bara aggressiva, utan tjuvaktiga. Ja, okej. Okay. Ja, de verkar vara ett jädra avskum. Nej, men de sprider mycket lidande i Afrika. Ja, du gör det. Faktiskt. Ja, det förstår jag. Sticker ut hakan här. Okay. Kontroversiell av det. Det är barn och babianer som du är på. Babianbarn måste vara värsta. Han känner ju till båda. Ja, han har ju jobbat med babianer och är far. Så du har ju insikt här. Jag önskar nog att vi, i alla fall att mina barn ska få uppleva en värld utan babianer. Det är en önskedröm, självklart. Naturligtvis. De är ju däggdjurens kackelackar. Ja. De överlever ju allt. Om det känns betryggande så finns de ju inte så mycket i allas vardag förutom de på Skansen då. Eller det ska ju vara väldigt, väldigt glad över. Det är ju kanske därför de är inhängnade också. Ja. Men du önskar att de ska utplånas. Totalt. Ja. Ja. Mm. Ja, det är en fin dröm. Det är en fin dröm. Det hade varit en helt annan värld. Ja. Om jag var babianmördare så skulle det vara min dröm att de försvann. Även om det då också skulle innebära att jag blev arbetslös. Du ville så gärna. Så mycket. Ja, det var en väldigt tydlig bild du målade upp där. Ja. Faktiskt. För alla djurvänner. Det är levebröd, det enda jag kan. Och trots det så ser jag hellre en värld utan babianer än med. Då förstår jag att det ligger väldigt varmt. För alla som precis har hoppat in i programmet så... ni får lyssna på podden. Skyll er själva. I så fall. Herregud, vi behöver väl inte förklara det där? Nej. Nej, jag tycker det var... Det ganska konkret. Liksom det var väldigt tydligt, ja. Jag tycker verkligen det, faktiskt. Vi pratar om en drömvärld framåt. Och jag kan se hur du står där på Skansen och kollar med förakt på babianen när du går förbi med din dotter. Ja, just det. Jag brukar göra så här, ta fingret bara... En död babian är en död babian. Kom så går vi dotra. Nej, men jag har lärt henne att i något jag har liksom lärt min dotter så är det att ha hjälm och hata babianer. Mm. Det har du redan liksom inpräntat. Och såklart att det är viktigt att äta fiberrik kost. Ja, det är klart, men det kommer på tredje plats. Ja. Men det är viktigare att hata babianer. Och jag skulle vilja se en Akopolyx, även en sån film med Jonathan Unge. Ja, det var roligt faktiskt. Akopolyx. Akopolyx. Det är en framtid där alla är rika. Vägarna är täckta med guld. Nej. Man går inte fram, man blir buren. Nej. Apokolyx. Ja, bara massa kvaler som springer och äter Apokolyxblad. Apokolyx. Ja. Men en sån film med Jonathan Unge och hans dotter. Koaler är inte heller speciellt trevliga. Nej, det är de inte. Nej. De är ju så vidriga också. Ja, de är också. Jag såg en dokumentär här om dagen om att de är de vidrigaste djuren. De är jätteskitiga och klibbiga och de äter bajs hela tiden. Nej, de äter koaler. Ja, de äter bajs också. Ungarna kommer ut och direkt de liksom kommer ut, inte från mamman utan från
Ja, de hänger där inne. Mm. Och så trycker de på mammans anus. Uh-huh. För att trycka ut bajs. Är sant? Som de, jag såg det på film, så det måste väl vara sant. Det var inte tecknat. Det var Animal Planet. Varför har jag ägnat hela mitt liv åt att bekämpa babianer? Det kanske ska byta fokus. Mycket, mycket värre. Bajsätare. Uh-huh. Men de är ju, jag har hört att de är på så dåligt humör för att de hela tiden är lite, lite bakfulla. Ja, uh-huh. De är fulla de blir, på kola. Precis. Och de, vad heter det? Eukalyptus? Ja. Mm. Vad heter det där du sa? Akopelux. Ja. De sov i och för sig tror jag, så här 22 timmar dygnet. Exakt. Men det var de två timmar de är vakna. Skiter de i varandras munnar. Är de så vidriga, så vidriga alltså. Riktigt snuskiga och äckliga. Jag tycker man kan se på dem att de är ganska bakis. Och går sakta. Ja, jätteförsiktiga med allting. Men så det är bajs alltså. Ja, visst. I alla fall barnen, de trycker fram bajset själva och så slickar de i sig. Det var löst, klabbigt. Varenda gång jag gett en kola en puss på munnen. Mm. Det kan jag säga. Ja, man tror ju att de ska vara så gulliga och mysiga att hålla i, men de stinker tydligen och är riktiga skithögar. Ett djur att gilla däremot är ju tenräckan. Va? Vem är det då? Det är en långnosad tagglös igelkott på Malagaska. Det låter ju underbart. Ja, den är faktiskt underbara. Men den har man inte sett. Fanns den på Skansen? Ja, den fanns här på Skansen. Ja, okay. Vad heter vårt maskotdjur? Vilka då? Vårat? Har vi ett här? Björn, kines, röd tvättbjörn. Ja, den pandan. Den röd där, panda. Röd panda. Panda. Nej, den, som ett sak som dvärgpanda. Nej, som det heter inte röd panda. Som ser ut som en tvättbjörn den här. Ja, fast den är röd. Fast den är röd, ja. Det är inte dvärgpanda. Är det en dvärgpanda? Ja. Jag vet inte om jag tror på någonting. Jag hade ju alla världens djur i fyrfärg, så jag kan ganska mycket om djur. Det märks. Det finns dvärghamster, dvärgpinscher, dvärgsnauser, bandmast, dvärgväxt, men ingen dvärgpanda. Röd panda är det väl? Röd panda? Röd panda! Även kallat dvärgpanda. Är det? Okej, men nej. Google säger nej. Och om internet har sagt nej, då är det Men det säger jag till röd panda. Hade du en poäng med det, eller? Nej, det var våra maskot. Ja, våra maskot. Precis. Men, och det är ett gulligt djur som vi kan prata om i ett annat avsnitt. Mycket gulligt djur. Mycket! Nu ska jag svälja. Mycket! Känner att jag hade mycket i munnen när jag sa det där. Mycket gulligt djur. Vad var det du skulle säga? Apokalyx. Mycket gulligt djur. Men du skulle säga någonting om... Apokalyx. Du blev avbruten. Ja, att du skulle, att jag vill se en sån film med dig och din dotter. Just det. Apokalyxen. Ja. Ja, Apokalyxen. Där behöver ni inte cykla. Där blir ni burna till dagis.
Lana Del Rey med Ride. Vi bollar över till Jesper Hagenborn och P3. Det ska också bli P3-nyheter. Simon, du får ta.